vet jag om man uppfann bandybollen. Kämpa den. Lägg den till bilen. Ja, det är stenhård. Som en bandyboll. Kan man nog jonglera med. Vi är ett stort gäng här som har varit här i 25 år. Varje år. Matti där. Medicinen och vara här. Jävlar vad jag har sten i ryggen idag. Ja. Sätter sig liksom här. Det var mer att jag hade det där med bastun och hans liksom som gjorde det. Jo, det här var mycket som man har med Marcelle. Ja, det vore kul. Åh, oh, skit, åh, skit. Hård träning. 8 kilometer. Åh, fy fan! Hur jävla rasar hela jävla bygget!